Hej, jag heter Malin Sten och jag ska berätta om min nya bok, Liam sover över. Det här är tredje boken om tvillingarna Luna och Liam. Och i den här boken handlar det mest om Liam, därför att det är han som sover över hos Mohammed. Och precis som jag var när jag var liten, så älskar Liam tanken på att sova över. Men när han sen är hos Mohammed och det blir mörkt och han hör alla ljud och Mohammed naturligtvis somnar långt före Liam, då är det inte så mysigt längre och han vill hem till pappa. Som tur är finns räddningen ganska nära. Jag tänker ju att det här är någonting som många barn har varit med om. Antingen att man är den som får hemlängtan eller så är man den som vaknar upp nästa morgon och upptäcker att kompisen är försvunnen. Antingen det ena eller det andra alltså. Så mycket igenkänning, fantastiska bilder av Maria Källström. Jag hoppas såklart att du vill läsa Liam sover över.